Jag ska lösa det här ekvationssystemet med hjälp av substitutionsmetoden. Och här vet jag då att y är lika med det här och y är lika med det här. Ja, men då måste ju det här som finns här 2x minus 8 vara lika med 10 minus 6. Och då kan jag sätta upp en likhet som bara har en obekant och lösa ut x:et då sedan. Jag har då alltså två stycken x subtraherat med 8 som är lika med 10 minus x. Och här då så får jag ta och titta var någonstans har flest x. Jag har två stycken x där, minus ett x där. Det är större positivt tal här, 2, än minus 1. Så då tar jag bort x som finns på den här sidan genom att lägga till ett x. Så jag lägger till ett x där. Så då har jag tre stycken x där, minus 8 som är lika med 10. Jag adderar 8. På båda sidor så får jag att 3 stycken x är lika med 18 och delar med 3 så får jag att x är lika med 6. Så vet jag värdet på x, då kan jag tala om vad värdet på y är genom att sätta in en sexa här i till exempel i första ekvationen eller i den andra. Det spelar ingen roll, ni kan prova båda så ser ni att ni får samma resultat i båda fallen. Men jag har här då y är lika med 2 multiplicerat med x som ska vara 6 minus 8. 2 gånger 6 det är 12. 12 minus 8 är 4. Så y är lika med 4. Så svar här då. Mitt ekvationssystem har lösningen x lika med 6 och y lika med 4.